Jo, så är det ju att ni, ingen av er, Sven och Emilia, ingen av er är ju infödda stockholmare. Och då tänkte vi att vi kan prata lite om hur folk utanför Stockholm ser på vår vackra huvudstad. Och det har ju faktiskt varit i nyheterna till och med nyligen. Då tänker jag på den här artikeln 51 skäl att hata Stockholm som var idén. Och jag gillar att du säger att det har varit i nyheterna som att det är så här. Jo, men den så blev väldigt, hatar de nej, men den blev ju väldigt så här, delad på Facebook och så. Eller i alla fall i min vänkrets liksom. Och jag tyckte den här var väldigt rolig. Och det är ju en samling med 51 citat från olika nätforum där man skriver om Stockholm. Och det är ju fantastiska citat där som jag inte vet om jag kan läsa upp. Och det står faktiskt idén, då hålla poker i ansiktet. Men de kan inte prata manligt. De kan inte prata manligt. Skriver man det ifrån liksom? De springer för fan i rulltrapporna, ser jag här. Ja, precis. De tror att de är bättre än alla andra för att de bor i samma stad som kungen. Är det någon som säger? Många stockholmare har en otroligt äcklig dialekt. Det förstår jag inte alls. Men den här fantastiska 21:an då, de har så svårt för att tala manligt. Alltså jag brukar ju, och det här kanske inte egentligen borde säga, men jag har ju kallat den här artikeln lite skämtsamt 51 skäl att hata resten av landet. just på grund av citat som de här. Men jag vet inte, är det så här? Har ni, jag antar att ni ändå har sett den här artikeln och liksom kollat på några av citaten och nu har vi ju läst upp några. Är det här intrycket man har av Stockholm när man inte bor här? Jag tror att det faktum, det som du just tog upp, att väldigt många av dina vänner hade delat det här och tyckte att det var roligt. Nu vet jag inte var de här vännerna kommer ifrån, men jag tror att det är nog så att stockholmare älskar att prata om hur mycket resten av Sverige hatar dem. Och att det, en del av den stockholmska identiteten är på något sätt att förhålla sig till att resten av landet tycker illa om Stockholm. Där jag kommer ifrån Örebro så finns det ju ingen, det finns ju inte riktigt något tydligt Stockholmsförakt. Det finns det kanske i andra städer som är mindre och som ligger längre bort från Stockholm. Men jag har nog, första gången jag upplevde det här Stockholmsföraktet var nog snarare i, när jag kom till Stockholm. Liksom. Hur man pratade om att andra tyckte illa om Stockholm. Med risk för att provocera stockholmarna här ännu mer så säger jag inte vad Emilia säger. Du menar att det här är en bluff alltså? Inte en bluff, men om källan är att man har letat på olika i kommentatorsfält på olika nätforum, så tycker jag att det säger ganska mycket om vad det är för typ av. Men där måste jag ändå, jag kan inte hålla med det, för jag har faktiskt ett exempel som är väldigt, alltså ett väldigt recent exempel så att säga. När jag var ute i en skola, jag jobbar för en organisation som jobbar med åldersrasism och normer och sådär. Eller åldersdiskriminering och rasism och normer. Och då så var jag i en skola som var ett jordbruksgymnasium ute i Nyköping, utanför Nyköping. Och där så pratade de pratade mycket om landsbygdsfrågor och sa om att ja, jag ska inte ens citera dem, men det var ett väldigt förakt mot Stockholm och storstäder i allmänhet. Och de menade att storstäderna har allting, så man borde flytta ut allting på landet. Och då tänker jag spontant så här, men varför inte flytta in i storstan då, om allting finns i storstan? Jo, det är klart att det finns en spänning mellan land och storstad i Sverige, ja. Det gör det absolut, men jag skulle säga att den spänningen är ju någonting som den finns, men den är också liksom tacksam att blåsa upp i media och blåsa upp i film. Jag säger, finns det någon svensk film som inte handlar om det? Alltså om man tittar Jägarna, Masjävlar, Grabben i graven bredvid eller vad de heter. Det finns hur många som helst stora svenska produktioner som handlar om stad och landsbygd. Det är det enda man pratar om inom den här kulturen. Och jag tror att det blir på något sätt det blir så att man överdriver det ganska mycket. Sen är det klart att det finns ju såklart en spänning också. Jag vet inte vad Emilia säger. Jag vet inte var du kommer ifrån faktiskt heller. Jag är uppvuxen i norra Småland, men jag har bott på lite olika ställen. Men jag håller faktiskt med dig, Sven, ganska mycket. Det är ju inte så att folk
allmänhet går och tänker dagligen att de där stockholmarna, de hatar vi, eller så är det ju inte. Framförallt så kretsar ju inte livet mindre ställen just om Stockholm kanske. Däremot så finns det, jag är uppvuxen på liksom väldigt litet ställe med 4000 invånare, och jag tyckte ju att det var, jag hade ju någon slags tanke om att här, jag vill ju bo på ett större ställe. Jag hade band till Stockholm och det, vid en vända i Göteborg så blev det naturligt att hamna i Stockholm. För det finns ju trots allt någon, en viss större tolerans, eller man kan bli lite mindre synlig. Och där kommer det kanske in, tycker jag att det här var talande med att de talar inte så manligt. Det vill säga, det finns liksom en norm som jag tycker är lite mer tydlig i på mindre orter, och då blir det också en kontrast mot större orter där det finns på det sättet det friare. Absolut. Ni har ju verkligen så här, en värsta teorin kring det här. Har ni tänkt igenom det här liksom innan? Jag tror att det också hör till saken att som inflyttad i Stockholm från en mindre ort, så tror jag att man tänker det. På det mer. För att det finns ju någonstans en del, kanske det allra drygaste med stockholmare, om jag ska vara lite, återigen producera lite, så är det just det faktum att stockholmare inte behöver tycka illa om resten av Sverige, för att man tycker ingenting om resten av Sverige. Om jag ska hårdra lite grann, när jag pratar med mina infödda Stockholmsvänner om det här, så är det som att de är liksom ganska blanka inför, och man får ofta höra, ganska mycket fördomar också, som saker som att du som kommer från landet, eller du som kommer från en småstad och så där, alla känner väl alla. Och så. Och sen så vet man kanske inte, riktigt vet att det finns, att det är en skillnad på Örebro där det kanske bor 120 000 eller en by där det bor några hundra. Att man ser det lite som samma sak. Men det här är ju ändå jättekul, för nu är det ju nästan som att det här du säger, det skulle ju nästan kunna vara ett citat i den här artikeln. Det är ju lite sån här, stockholmare tror att de är center av världen och absolut. Stockholmarna vet inte någonting om landsbygden och sådär. Det är ju ganska mycket det. Absolut, och det är väl det som triggar varann liksom. Och nu begräver vi oss djupare ner i skyttegravarna, men i någon mån är det väl också så att jag skulle väl också kanske kalla mig stockholmare. Alltså väldigt stor del av stockholmarna är ju inflyttade. Så vi är ju också, vi har ju samma rätt som ni. Jag skulle också vilja kommentera det. Alltså jag har ju faktiskt bott, Stockholm är ju den platsen jag har bott längst i hela mitt liv. Jag har inte bott på någon annan plats lika länge. Och då är frågan, när är man stockholmare? Jag tycker att det är intressant också. Jag reflekterade över det häromdagen och tänkte, eller ja, för ett tag sedan, tänkte när jag kom hit, så tyckte jag så här, gå i tunnelbanan, när man går mellan tunnelbanan och centralstationen, världens konstigaste ställe, och det är liksom jättestressigt om man går, men när jag plötsligt tänkte så här, ja men det här, jag kunde till och med tycka att det var liksom någon slags behagligt känsla av att gå i den här gången, i den här strömmen. Då kände jag så här, men nu är jag stockholmare. Och det blev min egen definition. Nej, det här är intressant, det vi är inne på lite. Men vet ni med er själva att ni hade förutfattade meningar om stockholmare innan ni kom hit? Alltså, var det så att ni hade någon förutfattad mening, eller någon mening som ni tänkte så här om stockholmare, sen så när ni flyttade hit så märkte ni, nej men det här hade jag ju fel om, så där. Eller det här stämde. Eller det här stämde. Ja. Oj, jag kan inte säga att jag hade en jättetydlig bild av stockholmare. Kanske mest att om man har bott i Stockholm eller växt upp i Stockholm, så har man haft mycket större tillgång till exempel ett kulturutbud eller ett nöjesliv eller så, vilket jag liksom kunde känna mig lite avundsjuk på. Men sen så när jag kom hit och pluggade här, så var det ju, det säger ju alla, att det blir väldigt tydligt att de som har bott här länge, de umgås med sina gamla kompisar. Precis. Vilket jag tycker är helt naturligt, därför att man har redan ett kontaktnät, vilket gör att man själv då umgås ganska mycket med personer som också är inflyttade, i alla fall i början. Och det kan väl bidra till att jag säger att stockholmare är lite snobbiga, men jag tror inte alls att det handlar om det. Jag tycker ju jättemycket om Stockholm, och det gjorde jag även innan, men det är klart att det blir man får alltid en väldigt liksom annorlunda relation till staden som man bor i, och det finns en någon slags
ja, en annan kärlek till den staden. Men jag tänkte bara säga en annan sak som är lite intressant, och det kanske är just skälet till att jag ändå blir lite, går igång lite på det här ämnet och så. Det är ju också att jag som vit man med ett bra jobb i medelklass in i stan, jag är ju liksom inte, jag får ju inte vara, jag tillhör ju så att säga en privilegierad grupp. Det enda liksom fallet där jag inte är privilegierad och där jag kommer liksom underifrån, det är ju min landsbygd, eller man säger, min icke-stockholmska bakgrund. Det är enda gången jag får känna mig lite som att jag är lite underlägsen, och får känna mig lite som att jag kämpar och sparkar uppåt. Så det är därför som jag är så rebellisk här i studion. Jag får ju verkligen passa på. Men alltså jag funderar, nu när ni pratar så funderar jag på, finns det någonting som är liksom så här Stockholms integration? Alltså det här med att när blir man stockholmare? Alltså jag tänker mig, nu spontant så att jag tänkte så här, jag tänker att man är stockholmare när man, om man har flyttat in hit och så, när man liksom, när man kan Stockholm, man är så här, ja, vi ses på Odenplan, när man inte längre säger var ligger det, är det på röda eller gröna linjen? Och också när man inte pratar med dialekt, tänker jag. Det kanske är jättehemskt av mig. Eller jag vet, men alltså jag tänker så här, det finns ju många, till exempel i Miljöpartiet så finns det ju många skåningar till exempel, som bor i Stockholm. Jag tänker på en av våra före detta gäster till exempel. Ja, just det. Maria Färm. Och hon har ju bott i Stockholm, men hon pratar fortfarande skånska. Då tänker jag, är man, nej, vi ska inte prata då om, tänker jag här, svara men på det på en gång. Som politiker i Stockholm så har jag alltid utgångspunkten att de som bor i Stockholm är stockholmare. Mm. Jag brukar sällan använda dessutom ordet stockholmare. Nej, jag tycker det är konstigt. Och det är ju det som, är man född här eller har kommit hit på olika sätt, varifrån man än kommer, så är man stockholmare och medborgare i den här stan. Egentligen tycker jag att det är utgångspunkten. Sen finns ju alltid de som vill diskutera att man är inte stockholmare på riktigt förrän det är tredje generationen eller fjärde generationen. Eller, jag menar, min mamma är född här och min mormor bor här. Men trots allt så säger jag att jag är från Småland. Det här med att avgöra folks äkthet, hur mycket man får bo och kalla sig någonting utefter blodspann och så, det känns ju väldigt gammaldags, tycker jag. Så jag tycker att det som avgör, det är ju när man vet var i tunnelbanan man ska stå. Om man ska stå längst bak eller att man omedelbart ställer sig på rätt plats på perrongen, beroende på vart man ska då. Så när jag kände att jag började göra det efter några år, då kände jag nu är det min hemstad. Oj, det är ganska höga krav också. Jag menar, skulle du spontant komma på så här, men just det, nu ska jag till Hjulsta, då vet jag exakt vad jag ska ta. Nu är det väl tyvärr så att jag inte åker så jätteofta till Hjulsta, men in i stan så vet jag ju det. Okay. Vi kan testa någon gång. Vi kan inte åka tillsammans. Vi kan åka till en massa olika. Vet du i Fruängen? Men det finns väl bara en. Du, Fruängen vet jag faktiskt. Ja, men vilken ände? Längst fram. Söderut. För det, rätt. Ja, smart tänkt. Det tänkte inte så. Jag har bara gått och spelat fotboll där, så det har det varit så. Ja. Ja, nej, men jag kan helt hålla med i för sig. Jag tror att om man är väl stockholmare när man bor här, känner sig som stockholmare liksom. Men jag till exempel, när jag ska gå av, jag twittrade argt om det häromdagen faktiskt, till och med, att när man går av tunnelbanan och så står det folk i vägen och de flyttar inte på sig till sidorna, då tänker jag så här, gud vilka lantisar liksom. Men är det så? Jag tycker folk är ganska bra på att... Nej, ja, ibland i rusningstid på T-centralen. Ibland i rusningstid på T-centralen så ska man gå av tunnelbanan, så har man jättebråttom till ett tåg och då står det folk mitt framför dörrarna. Jag som inte släpper ut dem. Precis, och det är lantisar, tänker jag. Men hur vet du det? Det är ju uppenbarligen människor som bor i Stockholm och jobbar i Stockholm eller rör sig i Stockholm i rusningstid. Och hur vet du vad de är för? T-centralen, då kan det ju vara att de precis har kommit av. Att de luktar komocka, är det där du tänker på? Nej, nu känner jag att jag som är så styrd, så liksom... Jag måste ta upp den. Nej, vi kan konstatera att man kanske är stockholmare om man bor i Stockholm och känner sig som stockholmare. Jag tycker inte vi behöver diskutera det här mer.